Wendel heter jag är entreprenör i grunden och VD och medgrundare till 2 bolag. Ni kanske känner till Rebro som är ett second hand-koncept som finns i butik och online som har funnits i 5 år. Och nu också Ribbon som är ett system som hjälper andra second hand-butiker att växa. Och jag är också ordförande för branschföreningen ASFB som arrangerar Stockholm Fashion Week nästa vecka. Och vi kommer att prata om framtidens AI-driven second hand-butik. Och det här tycker jag är så otroligt spännande, för precis som Kalle just var inne på så är det ju så att varje dag så öppnar 91 second hand-butiker runt om i världen. Så det finns ett enormt intresse från konsumenter, det finns jättemånga duktiga företagare och entreprenörer som vill starta upp den här typen av verksamheter. Så det är ju verkligen en enorm trend just nu. Men paradoxen dock, det är ju att ingen av de här second hand-verksamheterna har lyckats bygga skala. Vi har liksom ingen motsvarighet i resellbranschen till H&M, Nike eller Zara. Och det är ju väldigt synd. För det hade ju varit väldigt bra ifall fler konsumenter lättillgängligt kunde få tillgång till second hand och resell. Och det här var någonting som jag som inte kom från retailbranschen överhuvudtaget utan hade en helt annan bakgrund såg som en enorm möjlighet och potential. Så för 5 år sedan så bestämde sig jag och min man Joshua som är programmerare att starta upp ett företag, Rebro då, som kunde konkurrera med retail. Det var liksom grundpremissen. Och jag tror att det behövs en viss typ av kanske naivitet om man inte har jobbat inom retail att ge sig in och starta upp en verksamhet i en källare och börja ta in klädinlämningar från grannskapet. Och vi insåg ju ganska snabbt varför det inte fanns något H&M inom second hand-branschen. Ni ser här, det var väldigt mycket flyttkartonger och vi drunknade faktiskt i liksom fysiska påsar och Excel-ark och försökte lösa det här på bästa vis genom att knäcka varenda hjärncell i princip under väldigt många veckor, långa nätter och dagar. Och det vi kan konstatera, det var ju att resell är väldigt annorlunda än retail. För det första så har vi att göra med väldigt många unika varor, så det rör sig om one-of-a-kind items med artikelnummer som man inte då kan återanvända. Så att inom retail så är man kanske van vid att jobba i silos, vi har 3000 varor av extra smål i en viss storlek och färg. Men vi kan bara använda ett artikelnummer till varje unik vara så det drunknar i jättemycket manuellt arbete när de här då ska digitaliseras in i ett system. Du får in den här påsen från kunden, allting ska kräkas in i ett system, alltså det läcker tid som ett såll. Och för att göra det här ännu mer komplext så kommer ju sedan det här lagret från privatpersoner. För de flesta second hand-butiker bedriver kommissionsförsäljning så att du äger inte varan utan du ska betala kunden när varan väl har kommit in och blivit såld. Då måste du också hålla koll på vem som äger den. Vi insåg ganska snabbt att det här blir ju enorma flaskhalsar och det blir ofta väldigt svårt för en second hand-butik som har startat att faktiskt få bra snurr på verksamheten för att vi hela tiden fastnar i problem om att den här typen av påsar, vem är som ska ta hand om dem? Vi måste ta in extra timpersonal för att börja digitalisera alla varor. Just nu har vi stopp på inlämningar, vi vill inte ha in mer kläder. Det blir liksom du tar inte tillvara på det stora intresset och den potentialen som finns i din inlämningskrets. För kläder finns det vet vi alla i det här rummet att det finns jättemycket kläder. Och när du väl sen har börjat få igång din verksamhet och börjat sälja, då kommer man fastna i utbetalningsprocesser. Alltså att det är jättemånga privatpersoner, om du har sålt en dag, då kanske du har 50 personer som vill ha betalt. Och många av de här second hand-butikerna gör också de här överföringarna manuellt via Handelsbanken, SEB. Det kan ni bara föreställa er hur många timmar det här blir. Vi pratar så 10-15 timmar i månaden minst. Och kanske det bara rör sig om 200-300 säljare. Så att om det kommer upp på 10 000-tals så är det nästan en heltidstjänst och det kommer sluka jättemycket resurser. Och till slut så börjar man också tänka på det här med paradoxen att du bara har en av varje vara. För hur ska du kunna sälja en unik vara på flera kanaler samtidigt, alltså omnichannel försäljning och ta vara på den potentialen? Det går ju inte om du i så fall säljer ut en vara i butiken som då är presenterad i e-handeln. Så ett liv som reselleentreprenör är faktiskt väldigt svårt och i vårt fall så delar vi den här bilden med många andra i vår bransch. Vi pratade med andra second hand butiksägare, förstod att alla hade ungefär samma problem. Och tyvärr var det inte många som kastade in handduken och valde att stänga sina verksamheter för att man inte orkade med det här tungrodda livet bakom kulisserna. Det var inte för att det inte fanns kläder eller säljare utan för att man helt enkelt bara inte pallade med liksom, det här 24/7 jobbet.
Och det som kanske var det som räddade oss var ju faktiskt Joshuas kompetens. Att han var programmerare, att han är data scientist i grunden, att han hade liksom en senior utvecklingsbakgrund gjorde ju att vi hade en programmerare i second hand-butiken på lagret, vilket var ganska unikt. Och under 5 års tid så har han i princip bakom kulisserna av Revo byggt tekniska lösningar på alla de här problemen som vi själva då upplevde. Så vi kunde se ett problem i butiken, gå direkt till Josh och säga att det här funkar inte, hur löser det här rent tekniskt? Så att han var den som egentligen var först med då att lansera den här idén om att ha en app för Revo där inlämningen sker via att man fotograferar varan, lägger upp 2 bilder så kan vi så acceptera plagget på distans. Så Revo kunde på det sättet ta bort den här processen när kläder kommer in i butiken med påsar och kunden kunde få besked då redan på distans vad vi skulle ta in eller inte och även få en prissättning. Så det skapade transparens och då sparar man också tid och butiken kan på något sätt också få en bedömning av hur mycket sortiment som är på väg in och man kan jobba snabbare genom att då kunna schemalägga mer personal ifall det var mycket inlämningar, men det vet vi åtminstone via appen. Så att Ribbon var ju det som sen knoppades av från butiken. Det blev ett helt eget bolag, en helt annorlunda resa som började för 2-3 år sedan ungefär. Ni kanske också minns att jag var med på Draknästet och det var långt innan vi ens hade gått live med den här idén. Så att nu har vi förmågan att kunna snabbspola här idag och säga att systemet hjälper idag flera second hand-butiker på den svenska marknaden att driva sådana verksamheter smidigare. Jag tänkte att vi skulle bryta ner liksom de nycklar som liksom bygger, alltså som är bakgrund till hur systemet fungerar. För att på något sätt så är det liksom, när man tittar på varför det inte finns en stor second hand-butiker, då är det just att det är de här nycklarna som saknas. Och vi ska avslöja alla här idag så att vi alla kan liksom lösa något tillsammans, så att vi vet om vad det är för något som behövs göras. Och det första handlar om att försöka hitta en enhetlighet i affärssystemet. För att i den här flödeskedjan med second hand som vi har pratat om så är det unika varor som rör sig liksom lite som i en löpande bandprincip i verksamheten. Och så läcker det jättemycket sekunder och minuter i hela den här liksom rotationen i verksamheten. Och vi har jobbat väldigt mycket på att ha en enhetlighet mellan liksom e-handeln, så att webbshoppen är i samma system som den fysiska butiken. Du har en POS-kassa som kommunicerar till e-handeln så att varor programmatiskt försvinner och inte blir dubbelsålda. Vi har också en RFID-teknologi som gör att varje plagg är spårbart så att vi kan veta vart de befinner sig i butiken och att vi kan hitta varor och veta vem det är som äger dem genom då RFID. Och sen såklart appen som är liksom kittet mellan säljarna och butiken där också säljarna då börjar ladda upp. Och sist men inte minst AI då. Och det kommer vi in på nu. För att det här är ju verkligen, alltså, det är ju årets mest omdebatterade tema. Alltså alla pratar om AI. Och grunden till AI handlar ju om repetition och manuella processer. Och kan tekniken göra det här istället för en människa? Och i vårt fall så hade vi ju så många exempel på produkter som kom in via appen som behövde digitaliseras och göras automatiskt. Så bildigenkänningsteknik är en sån väldigt grundläggande viktig aspekt. Precis som Tradera och Vinter och många marknadsplatser har den här digitaliseringsprocessen automatiskt. Det kan vi också erbjuda till butikerna nu via appen. Så då behöver man inte helt knacka in de här datapunkterna manuellt. Om det är en tröja från arket och känna igen det. Men det handlar om så mycket mer, förutom själva liksom digitaliseringen. Det handlar om att du ska kunna veta vad du har för lagersaldo. Så att om butiken har väldigt högt lagersaldo på till exempel svarta byxor, då vill också att AI ska hjälpa till och säga att du borde säga nej till den här varan för att du har redan liksom alldeles för många av den, just det sortimentet. Och även när det kommer till prissättning så är det också en annan jätteviktig aspekt för att kunna öka då sin försäljning och se till att man får ut maximalt per vara. Så då marknadsför vi då, eller man tittar liksom på hur marknadsdatan kommer in från andra marknadsplatser som Tradera för att då kunna få maximalt prissättning på varje produkt. Och sist men inte minst, det här liksom största alltså problemet skulle jag verkligen vilja säga, det här med att få betalt. För det är ju verkligen något som är känsligt för säljare och det är något som man förväntar sig ska gå smidigt. Man vill inte behöva gå till butiken fysiskt för att få det utbetalt till ett kort. Vi vill inte heller kanske behöva skriva till en kundtjänst och det här har varit liksom något som vi under flera år har brottats med. Och det är väldigt komplex teknik bakom för det kräver liksom API-integrationer med liksom fintechbolag och det är väldigt liksom, alltså det här att hantera folks pengar och se till att det blir tryggt och säkert för flerfälts. Det har varit den största produkt-breakthrough vi har haft.
Så att nu så kan vi då erbjuda en tjänst i second hand-butikerna som påminner väldigt mycket om Tradera och Vinted. Så vi har tagit de mekanismerna som finns på de här apparna och lagt in dem i den fysiska butiken. Och då får vi liksom en modern upplevelse av second hand-butiken för att du har den här smidigheten. Så att idag så har vi 10 second hand-butiker lite drygt. Här är några nämnda som använder Ribbon och jag tror spontant att det är ju liksom för den svenska marknaden som vi kommer skapa nästa H&M. Vi har ju liksom förmågan och potentialen i vårt land att liksom verkligen leda den här utvecklingen och det är de här entreprenörerna bakom olika typer av resellföretag som kommer leda den utvecklingen och skapa nästa kedjor som blir till globala företag. Och vi har varit ute och pratat i Habit med Kajsa och i början på året så annonserade vi också att vi såg stor potential för att Reroll också skulle kunna skala upp. Och vi är på god väg. Fler butiker håller på att öppnas. Så att det är helt tack vare tekniken. Så jag skulle säga att tekniken är verkligen nyckeln. Tack! Absolut. Men med AI så har ni reducerat kostnader också, eller hur? Det har... Absolut. Jag tror att AI är det som, om man tänker på en sån flaskhals som en klädvärderare. En klädvärderare är ju liksom ett yrke i en second hand-butik som tar hand om hela inlärningsprocessen. Och det är ju någonting som blir väldigt, alltså en person kan vara väldigt duktig på det och göra att man får liksom rätt genomförsäljning och rätt prissättning och så vidare. Men det är väldigt svårt att skala upp en person som blir duktig på det här. Så vill du öppna 15 butiker så är det någonting som man helst skulle vilja göra. Men är det något man tappar på vägen här när AI låter, när man låter AI? Jag skulle säga att du vill ju att AI tränas upp alltså utifrån den här kompetensen. Så att du i princip sitter och tränar upp AI utifrån en person som sitter på inköp eller som vet vad en prissättning är. Så att vi har ju liksom på något sätt digitaliserat alla som är duktiga på inlämning i verksamheten. Det är deras hjärnor som har blivit AI, för att AI har ju en träningsbas. Du måste träna datorn på något sätt. Tack så mycket. Vendela Ragnarsson.